lyssna på din lyssnare. Finns det lappar än du till? Jajamän! Tjena, tjena! Odd! Finns det en gud till eller? Nej, det är bara jag och gud nu. Ja, men det är lugnt. Klara mig utan er. Jag lovar. Ja, men det är lugnt. Jobbar du på samtalsdagen? Ja. Jaha. Nej men, rea på verktygsborden. Ja. Nej just det. Det är ju sabbatsdagen. Ja, har du sett vår nya hiss, eller? Ja, fint. Ja, jättefint. Kolla. Ja, kolla, vi monterar en is här i gaten. Ja, fint. Kan vi ta oss ett då? Ja, visst. Hoppa in bara. Så, ja. Här, va? Ja, va. Jag köper mjölk genast. Okej, min trofaste make. Jag älskar dig! Hejdå! Nej, älskling. Jag går och köper lite mjölk. Okej, älskling. Älskling. Ja, jag älskar dig också. Hej, Peter. Hej. Thank you.
och kniv, va? Ja, visst. Vilka kläpp då? Den låter nog hur bra som helst, den klarar allt. Det är inget fel, den klarar precis allting. Helt sjukt, jag... Attans, jag... Men... Den är hur bra som helst. Vad säger du, min nya dator bättre eller? Ja, den är riktigt fin. Värsta slinga också där. Ja. Och så vill säga värsta touchgrej, man kan höja och sänka ljudet, stoppa och sånt. Ja. Och så snabbt tempo då också. Är det bra tempo? Ja, skitbra. Det är, ja, det senaste mitt i kändisvärlden. Bra reaktionsförmåga. Ja, jättebra. Ja. Ja, skitfina grejer. Och så har jag siffror med också, det är inte alla det tog små där. Alltså. Ja, men du är fin. Jag tycker du är värd den här datorn. Ja. Ja, jag tycker också. Du har jobbat hårt alltså. Ja. Men vad är för kostning och processor och så här då?